Kliker man sig in i sköna säng här nu. Det fick det. Härom natten så vaknade jag. Då visste inte jag att Hampe hade lagt sig jämte mig. För du kom ju så sent. Visste du inte? Du låg typ bara tog på mig så här. Nej, är du vaken? Är du vaken? Det gjorde jag inte alls det, du. Fredrik. Nej, jag blandar inte i mig i detta här. Detta här står jag tror inte så här nära i natt alltså. Ja, okej då. Ska det vara för det hållet så? Du ska veta att hon fiser också. Ja, det kan vänta lite då. Shh. Så. Tyst. Okej. Där fick du mig. Jag byter säng. Gud vad skönt för helt säng. Att jag ska inte tro att det är på farmen här. Jag har något så kallat gäng. Ja, det brukar vara krut i dem också. Ja, det luktar bara så svinsten alltså. Jag tror inte det är så omtyckt egentligen. Jag är just nu längst ner på botten tror jag. Så jag får väl jobba mig uppåt. Nattis, plattis, ovis, gottis. Tack för att vi försökte. Man vet inte vad man har alla. Nattis. Jag mår bättre nu alltså. Från första början så var väl farmen betydelsen för mig var väl gemensamhet, jobba i lag. Somnar i chock. Även om inte alla kanske inte kan göra lika mycket. Man ser respekt och omtanke om varandra. Nattis, plattis, sovis, gottis, sativus, vulgarus. Jag håller mig lugn. Klarar den veckan ut så är jag lycklig. Men det ser inte så ljust ut.